Bort. Ett. Två. Kör. Här kommer 6 John Carpenter och nummer 7 Peak of Glory utifrån. 7 Peak of Glory till ledning före 6 John Carpenter. Galopp för 4 Ibiza Garbo. 7 Peak of Glory leder före nummer 6 John Carpenter. Sedan är det 2 Infinity Lake och nummer 3 Pingo Adamas. Så galopperar nummer 6 John Carpenter. Galopp också för 11 Born to Flex. Även nummer 12 Devs Direx har galopperat. 500 meter, en 19,8 leder ju 7 Peak of Glory före 2 Infinity Lake, 3 Pingo Adamas. Utvändigt där nu nummer 1 Echo Vendil. Som femte häst sedan nummer 8 Scorpions Magic. Sedan är det i andra spår nummer 9 Talamoric. Invändigt 6 John Carpenter och så är det nummer 10 Keri. En ledare gör 7 Peak of Glory. Före 2 Infinity Lake och 1 Echo Vendil. Upp till 1000 meter som har öppnats efter en 18,9. Vi var sista varvet med 7 Peak of Glory i ledning. Utvändigt 1 Echo Vendil. Tredje häst 2 Infinity Lake. Sedan är det 3 Pingo Adamas och nummer 8 Scorpions Magic. Därefter 6 John Carpenter, 9 Talamoric. Så är det nummer 10 Keri och 4 Ibiza Garbo. Ut på sista bortre långsidan så leder nummer 7 Peak of Glory. Utvändigt 1 Echo Vendil. Där bakom sedan 2 Infinity Lake. Fram som fjärde häst nummer 6. Diskvalificerad nummer 12 Devs Direx Marcus Wallmuller. Magic. På vägen i sista kurvan, 7 Peak of Glory leder, före nummer 2 Infinity Lake och 1 Echo Vendil, liten lucka till 6 John Carpenter. Nummer 7 Peak of Glory med 1 Echo Vendil snett utvändigt i rygg på ledan 2 Infinity Lake. Först in på upploppet kommer nummer 7 Peak of Glory före 2 Infinity Lake och 1 Echo Vendil. 7 Peak of Glory före 2 Infinity Lake och 1 Echo Vendil. Det är 7 Peak of Glory som leder 50 meter från målet på väg mot segern. Nummer 7 Peak of Glory.